rörda av en ton i en melodi. Kan två hjärtan slå så att båda två känner harmoni, som om sagans värld blivit verklighet, främling blivit vem? Vad ska hända sen? Ingen av dem vet. Skönheten i hon, odjuret i han, men så mycket mer än vad ögat ser, ser de hos varann. Rörda av en ton, förda av en sång, låter tiden gå, börjar att förstå, allt kan ändras om. Ska vi våga tro på vår fantasi? Sagan ger oss svar, varje väsen har skönhet inuti. Sagan ger oss svar, varje väsen har skönhet inuti.